Igår hade vi ett informationsmöte på kontoret. Mats berättade att han anställt en ny kille, pokerexperten Jean-Luc. Tor var lite avig och försiktig i början. Han kände sig nog lite utanför gänget. Men det visade sig att Jean-Luc var en riktig skämtare. Så nu är Tor och Jean-Luc som Leo Långhalm. Och Tor har börjat dricka rödvin till lunchen.